kärringar låg och dog i Öbetorpe. Och gubbe satt och tugge på en skorpe. Han tänkte när det går till fan här, en nymfoman lär jag ha från stan här. Sände efter en som börjar kroma, så bra så kattaspann och tjurn han roma. Och kärringar vaknade till och blev på bette. Då slog han ihjäl med spette. Ja,